får du upp till 1500 kronor rabatt på utvalda spisar. Vi bjuder också på hemkörning, installation och bortkörning av din gamla spis. Kom in till oss på Home så hjälper vi dig hela vägen. Välkommen! Becell Proaktiv yoghurtdryck sänker kolesterolvärdet och har endast 2 gram tillsatt socker. Är man dan, det räcker. Nu finns den tunnaste musikmobilen någonsin hos Tre. Sony Ericssons nya Walkman-mobil för bara 149 kronor i månaden. Köp den eller en annan Tre-mobil nu så bjuder vi på abonnemangsavgiften i ett helt år. Du sparar alltså 828 kronor. Köp på 3.se i närmaste butik eller på 020 33 33 33. It's good to be three. Man brukar köra förbi där när det är med hör. Och då var det väl någon katt eller något? Jag kan gå, ja. Nej, inte ska du behöva gå, eller? Men du kanske ska prova sjunga någonting då? Ryssan lull kokar kittelen full. Nu finns det ett jättebra erbjudande i din butik. Från Milko. Upplev Head & Shoulders Citrus Fresh med grapefrukt, citrongräs och grön teextrakt. Det tar bort överflödiga oljor från ditt hår och gör det lätt och fräscht samtidigt som det befriar dig från mjäll. Blås nytt liv i ditt hår med Head & Shoulders Citrus Fresh shampoo och balsam. Öppna det. Lita på det. Följ det. Få det att pumpa. Ge inte bort det för lätt. Men ta med det i allt du gör. Oavsett om det är kallt, varmt eller gjort av sten. Ta väl hand om det. Det är det viktigaste du någonsin kommer att äga. What cigarette do you smoke, doctor? The brand named most was Camel. Again and again, a cross-section of America's men of medicine have been asked the same question. Again and again, the brand named most has been Camel. Yes, according to these repeated nationwide surveys, more doctors smoke Camels than any other cigarette. You see, doctors smoke for pleasure just as you and I. So what do they look for? Flavor and mildness. Vicks har tagit sina halstabletter till en ny nivå. Nu får du en läskande effekt i munnen. Nya Vicks Fruity Fresh med Optaflow får munnen att vattnas helt naturligt. Det är ännu bättre för halsen. Och det släpper ut de rena fruktsmakerna för en ny och saftigare upplevelse. Nya Vicks Fruity Fresh, den läskande halstabletten. Det här är verkligen vårt bästa erbjudande. Och kärleksfullaste. Minns du när vi kom på det? Vad nu? Jag är inspekterad. Hörru. Jag måste få bita. Bita? Det är helt fel stil, det ser du väl. Här byts inget glasögon i glasögon. Det är klart man borde få byta glasögon om man inte är nöjd. Förlåt, Christer. Rätt glas. Och rätt vågar. Jag kan göra ett rätt till. I can ease your muscle pain, I can ease your headache, I can reduce your fever. Ja, men jag är nog såna recepta. Du vet inte jag var med, han är där just där. Hur mycket är god sömn värd? Investera just nu i en hästens. Så får du 2000 kronor för din gamla säng. En efterlängtad återkomst.
så jävla klok, Anna. Och det vill du visa hela tiden. Det är ditt problem. Vi har aldrig riktigt haft en farväl. En vardag med många ansikten. I'm the only one you've got. Anna Pihl, polis och mor. Säsongstart måndag den 5 mars i TV4. Bluffare har många skepnader. Flacka med blicken är en klassiker hos orutinerade lögnare. Det är ingen pokerface man blir skrämd av. Han ljuger mest för att han har minst poäng. Passa på nu medan ni har chansen att ta pengarna. Den som bluffar bäst vinner mest i Pokerface imorgon klockan 8 i TV4. The door was open so I just came right in. En mystisk kvinna dyker upp, skrämmande lik en död familjemedlem. Is she a ghost? Everyone has a double somewhere in the world. Where did you get that necklace? My mother had one. This is my wife. She died 8 years ago. En engelsk änglagård av Colin Nutley med Helena Bergström och Rolf Lassgård. The Queen of Sheba's Pearls, lördag 9:30 i TV4. Filmen presenteras i samarbete med Cardor.